Våren har kommit till kullarna. Vad nu? Det brinner! Himmel och pannkaka! Åh nej, dunderklockorna. Men utan dunderklockor blir det ju ingen dunderhonung. Jag har bara 3 burkar kvar. Så jag får se till att använda dem när det verkligen behövs. Vi måste skaffa mer dunderklockor. Nej, mamma, måste vi iväg på något slags äventyr nu igen? Nu blir det fart på skurkarna. Tränad räv har en listig plan. När ni stjäl godis och massa annat kommer jag stoppa er. Och så tror alla att jag har blivit snäll. Det är fjantigt att vara snäll. Jag ska bli Stalins nya hjälte. Jag ska ta Bamses plats. Haha! Här är jag, Reidar Tillichens. Och nu är all dunderhonung slut. Ut av äventyren. Kommer våra vänner att hinna tillbaka innan Reinhards plan lyckas? Och vem är Bamse utan sina dunderkrafter? Jag måste försöka. Följ med på ett nytt äventyr i Bamse och dunderklockan.